Vi får väl se. Jag har två lekar i Filippinerna just nu. Får du spela också? Vad skulle jag spela? Peter kan få spela. Peter kan få spela, inte spela. Ja, jajamän. Sen om du är med. Okej. Jag satt och bara skraj för den där igen. Hur är det med Pro Points? Är det också en kval till VMTQ? Vad är det för kval requirements där? Om man är level 1 i Pro Players Club på matta? Nej. Jag tror att det är level 3. Man fick många poäng på GIF. Vad spelar de med level 3? Jag tror att level 3 pro players får spela PvP 1 eller ett antal 2. Jag vet inte vad det innebär. Hur lång tid är det kvar? Han var ändå nere på 6 liv innan han fick den i alla fall. Alltså, saken är att nu är jag en precis från att den inte tar mig vidare ändå. Ja, och du har inte med frågor så. Precis. Som varit sådana att man har tyckt att ah, men det måste ju spelas, det är så bra att du röt ju nästan för dem. Vad tyckte du för att du röker? Dina föräldrar har inte utfostrat dig. Nej, men för och gärna det. Vi är tillbaka med ett. Fyra, åtta. Nej, det är det. Du ska lufta som det.
Jag funderar på att droppa och sticka om jag ska ligga till. Men det är sugen på den, men det är inte bra i sådana här. Peppe, till den här. Och så går jag till skolaget. Detsamma. Den heter jag, men så har jag sittet fast utan apostrof. Och sen går jag appetit av gudom. Och sen går jag och slänger den gär. Gär? Ah, det är ark. Ingen som har försökt. Vi skulle hört när han kom in i SPL-rummet i Malmö. Jag hade köpt upp från ryskarna. Han får ta ut den. Du drog den på platt. Jag bara, jo. Drog den Rock Away? Ja. Med blood moon är bara går på väldigt mycket. Och sen insel, ja, ryskt svartkantat. Det tyckte vi. Ja, alltså de, den enda som är på MKM. Vad sa du? 55 euro. Jag har min på Paya 200 på skräm. Så ser jag att inte kommer ihåg. Standard. Sen tror jag Lord of the Dead också. Ja, jag tror ändå jag kan få en del för det. Jag kan förmodligen få in pengarna för ett boost och hämta på det. Så du sitter tre i den. Mm. Och du sitter den dör. Nej, 4-5 är det någon gång. Ja, just det. Så du sitter fyra i den. Jag måste köpa de här 7 boosten. Nice. Jag hoppas ju på 11 kärn. Sonnet i tarn. Då kommer den bägge två dö. Urtymmel kött. Svar på det. Urtymmel kött. Men vilken var det? Det är... Fått Scourie med. Jag tror den heter Uralter först. Kom inget. Primeval är väl snarare så... Det är kort. Ja, jag ska dra kort också. Primeval är väl alltid ha ett sak som alltid har funnits. Svänger vi för... Där har vi två där. Kan inte få ner dem. En, två, tre. Detta är vad han var intresserad av. Nej, den... Jag tar inte bort den. Det är ju den hamnar i... Vänta! Man sackar den så den dör. Och sen, ja, men det står... Ja, den kommer i graven så den går också bort. Det räknar jag med. Ja. Så då tar jag tre. Knapp. Tre, ja. Så var det två killar inne, en liten kille som tog och sprang ut genom dörren och då kom jag ut från hela stöten den hit, eller så här med för att jag skulle på tolken sidan. Så då stod vi in och... Du betalar den, ja. Den andra killen som kvar inne i filmen, eller jag säger, var ju vårt fortsatt.